Så är du varmt välkommen till den här veckans webbsändningar. Här är från Gemensam framtid i Alvik. Och jag som hälsar välkommen hit till Lasse Svensson och är processledare och del av kyrkolegen för Gemensam framtid. Och som vanligt så är inte jag här ensam. Och jag har med mig en gäst. Välkommen Christer. Tack så mycket. Du kan väl presentera lite ytterligare. Christer Delander, vilket du vet jag. Ja, Christer Delander och jobbar som internationell missionssekreterare på Svenska Baptistsamfundet sedan augusti 2000. Ja, är det så länge nu? Ja, så att jag är en av de äldsta i gamet på Baptistsamfundet just nu. Ja, det blir så. Ja. Ja, det blir. Ni finns ju här i Alvik, ja. Som Baptistsamfund och har flyttat med så att säga. Ja. Ni åkte med i flytten från Sundberg. Ni åkte med i flytten, ja. Det låter allt. Ja, just det. Ja. Men ni sitter inte i den här korridoren där Gemensam framtid sitter? Där. Det var ju diskussion om vi skulle kunna eventuellt sitta och försöka sitta här uppe på Gemensam framtidsavdelningen för att testa det med öppna landskap och sånt. Mm. Men då beslutades det att det är bättre att vi allihopa när vi kommer upp från både missionskyrkan, metodist och baptist flyttar in tillsammans för att få en ny start. Så vi sitter på våningen under i 4 stycken rum. Just det. Mm. Det är lite trängre men det funkar också, hoppas. Det funkar bra, ja. Jättebra. Ja. Men nu har du kommit upp hit och är med i webbsändningen, det tackar vi särskilt för. Ja, tack. Vi ska prata lite mer med dig och framförallt då om det internationella arbetet. Men vi ska först kasta oss ut till ett klipp och vi ska förpassa oss med teknikens hjälp till Göteborg och till ett besök på Överås där Metodistkyrkan har sitt huvudkontor. Varsågod. Teknikens hjälp har vi nu förflyttat oss till Göteborg och här står jag framför metodisternas högborg Överås med en av hövdingarna Anders Svensson. Hej du. Hej du, hej du. Du, vad är din titel? Jag är ekumenikansvarig, om jag nu inte, det är när jag är här, ja just det, så är det. Just det, för sen ska vi snart gå in i den här vackra kåken som vi ser bakom, då ska vi prata om din andra roll. Men så som företrädare för Metodistkyrkan nu då, så står vi framför huvudkontoret. Ja, det är Överås som ligger bakom oss här. Gamla Dicksonska villan. Just det. Just nu så förknippar man då med högkvarter för Metodistkyrkan. Men det har ju använts till något helt annat ganska länge för tidigare. Ja, under 80 år hade vi pastorsutbildning här. Så att det är ju bara några år sedan som vi flyttade ihop på Teologiska högskolan i Stockholm. Så nu kör vi ett nytt projekt här med lite annorlunda inriktning. Just det. Och kåken och den Dicksonska villan, hur länge har den funnits i Metodistkyrkans ägo? Sedan 1924. Då köpte Metodistkyrkan i Norden den av Göteborgs stad som hade haft den bara i malpåse ett antal år och väntade på någon som köpte. Och nu finns vi då väldigt centralt i Göteborg? Ja, där i Örgryte. Alldeles intill, inte långt från Liseberg och Korsvägen. Och väldigt centralt. Just det. Och vi ska nu ta oss in och så ska vi prata med Anders om hans andra roll, den för GF. Häng med. Då har vi flyttat oss in i den här vackra villan, det Dicksonska palatset, eller Överås som det helt enkelt kallas kort och gott. Och vi ska nu ta oss upp och få ett samtal med Anders i det som kallas för Stora salongen. Men medan vi promenerar upp för denna då, som jag vet är norra Europas längsta hängande trappa här som ni ser, så kan jag berätta lite grann om Metodistkyrkan och dess process. Häng med! För det är ju så, vi har ju talat mycket om hur man ansluts till det nya samfundet Gemensam framtid. Och för Metodistkyrkans del så har det varit en ganska lång process, men som blir väldigt tydlig och som man verkligen då går i mål med. När Metodistkyrkan i Sverige upphör att faktiskt vara kyrkosamfund i Sverige från och med slutet på oktober nästa år ser det väl ut som. Och när det gäller församlingarnas anslutan till det nya samfundet så har man röstat i 2 olika omgångar. Dels inför bildarmötet men också nu efter sommaren. Och alla församlingar utom 3 har beslutat sig för att vara med. Och det får väl anses vara ganska så positivt för Gemensam framtid att så pass många har valt att vara med. Vi går vidare och ser om vi hittar Anders här uppe. Nu kommer vi in i stora salongen. Det kanske blir lite motljus här, men vi får se hur det funkar. Och här sitter Anders. Då sätter vi oss bredvid honom. Ja, här sitter du i stora salongen. Ja, välkomna hit. Välkomna hit.
Nu tänker vi då att du får byta stol, så att säga. Jag har satt mig här därför. Det, ja. Nu sitter jag på gemensam framtidsstol. Just det. För du har en roll tillsammans med Inga Johansson som ledare för ett av fokusområdena. Ja, vi arbetar tillsammans, Inga och jag, med begreppet trovärdighet. Hur den nya kyrkan och församlingarna och vi själva ska kunna vara trovärdiga. Just det. Det är inte alls enkelt. Det finns inte mycket upptrampade stigar att följa i det området. Ja, nej, eller annars tvärtom. Ja, det beror på hur vi ser det. Men jag tycker nog att, och det är vår känsla, det är att det är väldigt stort. Det stora blir ju inte att hitta uppslag, utan det stora blir ju att sortera. Och säga, vad är det som gäller? Vad är det vi ska göra? Vad är det vi ska arbeta med? Och det är mycket. Det är brett. Just det. Och det gäller ju också då ändå kunna leverera någonting ganska så konkret till församlingar att fundera kring och arbeta med och utmanas utav. Hur kan det bli konkret det här? Jo, vi tänker nog så att det här behöver landa i församlingarna. För det är ju den stora saken med hela gemensam framtid. Det är ju att vi i våra församlingar tar den här utmaningen. Och att vi gör någonting nytt nu. Att vi får en chans att försöka en gång till. Så att vi hoppas ju att vi kan formulera oss så att det blir utmaningar det här. Utmaningar på lokalplanet och utmaningar även till den gemensamma kyrkan. Och gärna utmaningar som utmanar mig som personlig kristen också. Ni har ju börjat arbeta från 1 september och vi har ju mött i de här webbsändningarna de andra fokusgrupperna tidigare också. Och det blir väl från årsskiftet kan vi tänka oss som vi börjar se lite material från er. Men ni finns ju också med på de regionala samlingarna nu. Ja, vi finns med i de regionala samlingarna. Och så är vi ute och träffar väldigt mycket människor som vi tror kan betyda någonting och som kan hjälpa oss, sätta oss på spåret på vissa saker där vi tycker att det här är lite svårt att formulera. Men vi, som sagt, nu ska vi först sortera bort en del av det som vi tror att vi inte måste ha med i första vändan. Och sen möter vi mycket människor. I eftermiddag träffar vi en hel del människor här i Göteborg som ska hjälpa oss att tycka och tänka. Just det. Och det var igår det. Det är ju inte lätt det här med teknik, men så är det. Du, ni vill ju också att församlingar och enskilda hör av sig till er, har jag förstått. Ja, vi har lagt ut på gemensam framtidsblogg och lite överallt lägger vi ut våra e-postadresser och telefonnummer och så här. Och folk hör av sig. Det finns de som nappar på det här och tycker att ja, men det här vill jag gärna att vi ska ta tag i. Och vi har en hel del som vi håller på att träffa nu som har hört av sig. Andra som skickar material och sen har vi sådana som vi har kontaktat och som vi gärna vill prata med. Just det. Och det är du och Inga Johansson som jobbat tillsammans med detta. Men hon kunde inte vara med idag, men det här får se en annan gång. Har ni olika roller detta, du och hon? Nej, jag tycker inte det. Vi håller på och gräver tillsammans och sen delar vi upp det. Hon bor och arbetar i Stockholm och jag bor och arbetar här i Göteborgsområdet. Så vi försöker att dela upp det men sen ändå synkronisera så att vi i alla fall får samma utseende och lite grann samma tänk i de olika områdena. Ja, vad bra. Är det något vi har glömt att prata om? Ja, säkert. Men vi kommer tillbaka. Vi syns i gemensam framtids hemsida och lite varstans. Just det. Så häng med på hemsidan och nu tillbaka till dig, Lasse. Jag ska också säga då att nu har vi desto mer tid för dig som vill höra av dig och komma in med synpunkter, eller frågor eller tankar. Och du kan bara klicka i rutan här där du ser mig och så kan du chatta med oss direkt. Men du kan också mejla in på lyle@gemensamframtid.se så tar vi emot din fråga direkt. Och då blir det också desto mer tid för dig och mig, Christer, att tala om det internationella arbetet. Trevligt. Där vet ju jag att ni tre, de tre främsta så att säga, företrädare inom respektive bildarsamfund som har ansvar för internationella arbetet. Ni har jobbat ihop ganska länge. Alltså vi har ju träffats, det är väl 3,5 år. Ja. Sedan vi började mötas för att lära känna varandras arbete och hur det fungerar. Och har ju fått väldigt fin kontakt och gemenskap. Sen är det ju sista 2010 år har vi även haft storsamlingar. Just i internationella storkonsultationer. Där även förtroendevalda
från olika arbetsgrupper har mötts vid tre tillfällen nu senast i augusti. Och det är för att förbereda inför gemensam framtid och vad det internationella arbetet skulle kunna innebära. Mm. Hur, vad skulle du säga skiljer då? Nu företräder du fortfarande baptistsamfundet. Så vad skiljer mellan baptistmission och metodist i synen på internationellt arbete? Alltså vi har ganska mycket gemensam missionssyn, tror jag. Mm. Att det handlar om att förmedla ett budskap till hela människan. Mm. I samarbete med våra systerkyrkor. Det handlar om ömsesidighet med oss och våra systerkyrkor. Det handlar både om de andliga aspekterna av människor ska komma till tro, men också ska få uppleva befrielse från förtryck, sjukdomar och ekonomisk orättvisa och liknande. Så det här är väldigt lika. Men vi har lite olika profil. Ja. Så efter ett och ett halvt år, två år, så testade jag Bertil och Gunilla just från Missionskyrkan efter det med Dyskyrkan. Mm. Jag tyckte jag såg ett ledord för varje kyrka. Jaha, spännande. Och när det gäller Missionskyrkan, så ett ledord som var väldigt framträdande, det är samhällsbygge. Mm. Alltså för oss allihopa var det evangelium, att människor inte tror, det var grundläggande. Men utöver detta var samhällsbygge väldigt viktigt. Just det. För Missionskyrkans internationella arbete. Mm. Och för metodistkyrkan var det hjälp till funktionshindrade. Ja, okay. På alla de ställen man stöder nästan, så har man det arbetet. Och för baptistsamfundet är det mänskliga rättigheter. Okay. Så det är liksom några tydliga ledord som slog igenom i vårt internationella arbete. Vad spännande. Och det kompletterar varandra på ett fantastiskt sätt. Hörde du med om detta då, Gunilla och Bertil? Ja, det gjorde jag. Annars hade jag inte blivit svärd. Men om man då oroar sig då och tänker liksom att om man då är metrist till exempel och säger och känner att ja, men vi tycker det är viktigt det här med arbete för funktionshindrade och så vidare. Då. Kommer vi tappa det nu då i en ny kyrka? Det är det som är så fantastiskt, att man fick komplettera varandra. Mm. Det är inte så att det arbetet inte finns hos oss andra, men det var väldigt framträdande. Tanken är att vi tar med oss det vi har i vårt internationella engagemang in i det nya. Och då har vi det bagage med oss. Sen är ju tanken att det nya ska ju då definiera sina visioner, sina strategier, policy. Och det kommer få konsekvenser så småningom, men det vi tar med oss är det vi har. Just det. Och om man då ska göra en liten snabb kartskiss av vad är det vi har, så är det naturligtvis ganska mycket. Men kan du säga någonting om vad vi har med oss, de tre olika samfunden? Ja, det som är systerrelationer. Just det. Det är systerkyrkorrelationer på olika håll. Det är 22 olika länder. Ja, det är rätt mycket. Det är rätt mycket. Men vi är många. Vi har ett stort nätverk tillsammans, det har vi ju. Det är Latinamerika, det är Afrika, det är Asien, Europa, Mellanöstern. Som är, där vi har olika insatser då. Metodistkyrkan har en mindre kyrka. Mm. Så vi jobbar ju hela tiden tillsammans med andra stora metodistkyrkor. Just det. Eftersom där även andra metodistsamfund bidrar in i. Så att det är liksom inte ett eget arbete. Och Afrika och Indien och Litauen är ju viktiga där. Det är ju Liberia, Mosambik, och sen Indien och sen Litauen som är viktiga för metodistkyrkan då. Medan för baptistsamfundet har vi 9 olika länder som vi har. Och där vi har kategoriserat missionsengagemang i 3 olika nivåer. Medan då missionskyrkan är ju mycket större och därmed har också större missionsarbete internationellt. Om man då tänker sig som enskild person men också som församling, så har man ju ibland då att man har ett särskilt område, kanske något land eller också något mer tydligt projekt som man ömmar för och satsar på och kanske ofta har haft en ganska lång relation till. Mm. Hur blir det nu då? Det är ju en fråga som man ofta kan ställa sig då. Alltså, kommer vi tappa en del av missionsländerna eller kommer vi tappa en del av projekten eller vad? Kan vi fortsätta i en ny kyrka att satsa på allt? Vad tror du? Nu handlar ju detta om att blicka lite framåt. Alltså ordet tappa är fel. Ja. Jag tror inte vi ska tappa någonting. Är det något vi ska göra så kan vi släppa. Men inte tappa. Okay. Ja. Men det är ingenting som vi har sagt. Det gör vi inte nu. Nej. Alltså den nya kyrkan som Gud inspirerar oss att forma här. Ja. Ska ju själva formulera sina mål och visioner. Och det är de mål och visioner som måste vara det som är avgörande för vad vi sen släpper och vad vi sen engagerar nytt. Vi har sagt, det är inte bara en fråga om att kanske släppa vissa saker eller länder. Men det handlar också om, kan vi tänka nytt? Mm. Finns det områden och satsningar som vi ser redan nu
är utmaningar som kanske bör anta. Och det har vi också tänkt lite grann när vi har mötts som internationella missionssekreterare. Vilket vi också delat med oss av till de förtroendevalda när vi har mött dem. Just det. Det var någonting som också fanns med redan i bildamötet i somras när vi talade om den kortare verksamhetsplanen då. Att börja sondera för om det kanske finns nya områden som vi bör ta oss an som kyrka för trovärdighet och så vidare. Då. Du, sen är det ju också så att de här tre bildarsamfunden har ju funnits med och varit huvudmän för diakonia. Mm. Nu blir det ju ändring där också då. Ja, det blir det. Det är ju stora ändringar i och med att vi har ju varit ganska många huvudmän tidigare. Vi har ju de tre bildarsamfunden som Alliansmissionen och EFK, Evangeliska Frikyrkan. Det är ju fem stycken. Ja. Men EFK har ju beslutat förra året att dra sig ur och kommer förverkliga det nu. Så vilket gör att de fyra kvar varav tre bildar en ny gemensam kyrka. Mm. Och det har triggat igång att vi måste tänka på allvar. Hur vill vi att den kommande diakonia ska se ut? Hur ska styrandet se ut? Vilken typ av organisation ska det vara? Och där finns ju många olika åsikter. Just det. Och diskussioner kring. Och vi står ju mitt i den diskussionen nu. Det var ett möte förra helgen tror jag. Diakonia också då. Så det är en process som är på gång. Det är en process som är på gång. Ja. Mm. När kommer vi slut kring detta? Det här i januari ska vara ett möte där ett nytt repskap, representantskapsmöte, ska finnas. Och då man definitivt ska lägga sig fram ett förslag som sen fattas beslut om i årsmötet, diakonias årsmöte som är någon gång i början av juni. Skulle jag har inte datum exakt. Nej, nej. Mm. Det är mycket som händer här framöver då. Mm. Du nämnde att ni har haft en del samlingar också med förtroendevalda då, när ni har haft lite större samlingar och så. Hur är stämningen tillsammans då när man möts i en sån lite större samling? Vi har en väldigt god stämning. Ja. Vi ser liksom att nu kommer vi tillsammans. Ja. Vi kan inspirera varandra. Vi får mera resurser, får större möjligheter och tänka tillsammans. Och de uppskattar ju väldigt mycket förtroendevalda också att få vara med och tänka nytt. Just det. Vi ska ju nu tillsätta referensgrupper som ska med förtroendevalda som ska aktivt tänka hur jobbar vi med de olika regionerna som vi har idag? Mm. Hur ser strategin ut? Hur skulle man kunna tänka sig framöver? Så att det finns ett underlag för den nya kyrkan att fatta beslut framöver. Och det är de samlingar som ni har haft där inom arbetet på den internationella scenen. Det är ju sådana samlingar som finns på många plan och nivåer. Och vi kom just ifrån ett dygn tillsammans, du och jag. Mm. Vad hette det nu? Ja, det var ett ledningsgruppsdygn. Ja, det var fint. Där ledningsgrupperna det var inbjudan till alla tre ledningsgrupperna. Mm. Att mötas tillsammans med den fjärde ledningsgruppen, nämligen GF. Just det. Gemensam framtidsstyrelse. Metodistkyrkans ledningsgrupp hade inte möjlighet att vara med, tyvärr. Så det blev då gemensam framtidsledningsgrupp, baptisternas och missionskyrkans ledningsgrupp som möttes ett dygn. Mm. Vad gjorde vi då? Du kan väl berätta lite. Ja, du var inte min första dag, men andra dag. Nej, precis. Ja. Alltså, det var jag visste inte så mycket innan, måste jag säga. Jag hade lite frågetecken. Mm. Men det var en process. Ja. Dels för att lära känna varandra lite grann. Och sen att vi definierar vad står vilka prioriteringar ser vi för det nya som ska växa fram. Och sen jobbar vi utifrån de prioriteringarna med samtal på olika sätt. Vi hade en process där vi delade med oss av hur bröt de här olika sakerna mot varandra. Och vi jobbade helt enkelt med vision, struktur, hur tänker vi framöver. Och det var väldigt matnyttigt, framförallt tror jag de från er då. Mm. Gemensam framtid, att lyssna in. Vad tänker ledningsgrupperna? För vi sitter ju inte där tomma blad, utan vi har en historia, vi har en erfarenhet med oss. Precis. Och det måste ju vara en bakgrund till de beslut som ska fattas. Precis. I styrelsen för gemensam framtid. Och det här kan man ju säga var en samling för en grupp, en hög människor så att säga. Sen har ju vi då också, vi finns ju då i 21 stycken regionala samlingar nu. Och där hoppas vi ju då också att vi ska verkligen få lyssna in. Och det var ju ett sätt också att lyssna in då för den historia som finns och de traditioner som finns i de olika samfunden. Och du som tittar på detta nu som inte har varit på en regional samling skulle jag verkligen vilja och det strängaste uppmana dig att besöka en sådan. För det är riktigt, riktigt bra. Har vi en fråga? Ja. Frågan lyder, vad är nya samfundens viktigaste roll internationellt? Mm, en fråga till dig Christer. Det är inte alldeles enkelt. Men vi är inte färdiga med den frågan. Nej. Men vi får tänka utifrån våra diskussioner och mitt hjärta då. Det är Alltså jag ser inte att
det nya samfundets internationella roll, det är att vara en aktiv partner för att hjälpa människor för till befrielse. Förmedla Guds befrielse till människor. Och det är både i Sverige och internationellt. Jag tänker ju, för mig är ordet befrielse ett ord som mycket säger vad missionens hjärta handlar om. Att det handlar om att människor ska få uppleva en andlig befrielse till en Guds gemenskap och ett eget liv. Men det handlar också om befrielse för både från depression och psykisk ohälsa. Men det handlar också om, som i mitt fall, jag jobbar med religionsfrihet och mänskliga rättigheter. Att människor ska få möjlighet att utveckla sitt eget liv. Få leva fritt från förtryck. Frihet att få be och samlas. Jag var för några veckor sedan i Uzbekistan. Där människor inte kan, det är olagligt om de möts i hemmen för att be till exempel. Jag skulle önska att de skulle uppleva frihet. Ja. Att kunna få mötas utan rädsla. Det är ett viktigt ben i alla kyrkors arbete, tänker jag, att se det internationella perspektivet. Alltså, för där är ju vi också en del. En del kritik har väl nämnts att vi inte är tillräckligt tydliga i de här frågorna, när vi till exempel utan regionala samlingar nu. Men där har vi i och för sig också en samsyn, kan man säga. Vi skiljer ju inte på mission här eller längre bort, så att säga, utan vi ser en samsyn. Så att på det sättet så finns ju båda de här perspektiven alltid med. Men det är lätt att vi glömmer det. För det är ett lite nyare sätt att tänka också. Ja, vi tänker mycket tillsammans som missionssekreterare och förtroendevalda. Missionen är en. Ja. Vi vill se en samverkan. Gärna en avdelning. Just det. Som jobbar i Nya kyrkan med mission. Ja. Över alla gränser. Det finns till och med lite organisationsförslag från er som har jobbat tillsammans här, alltså just kring det. Jo, vi har enats om förslag, sen vet jag inte om det faller god ord hos styrelsen och sånt. Men, och det är att dels att kunna ha ett missionsutskott för både den internationella och den nationella, och en missionsavdelning. Men att det sen finns arbetsgrupper som jobbar antingen tematiskt eller geografiskt. Ja. Som relaterar till det här utskottet och avdelningen då, med förtroendevalda. Det är väldigt spännande detta, och det här är ju ett ämne som ligger många av våra församlingar och naturligtvis väldigt många medlemmar i våra tre tidigare samfund väldigt varmt i hjärtat, och som vi naturligtvis i gemensam framtid vill ta på ett rejält allvar och verkligen tänka in det perspektivet. Så det är intressant att höra dig. Vår tid går mot sitt slut och vi ska knyta ihop. Tack så hemskt mycket till dig, Christer, att du tog dig tid att komma upp en våning då. Ja, som det är nu då. Och tack till dig som har tittat också. Så möts vi igen nästa tisdag, jag tror det är klockan 15 då också, som vi försöker komma igång. Vi har haft lite tekniskt strul här och vi beklagar det. Vi ska försöka arbeta på att bli en bättre plan. Och som vanligt så avslutar vi våra webbsändningar med att be en kort bön tillsammans. Vi tackar dig, Gud, att du finns med oss just nu. Att du finns med oss var och en, men att du också finns med oss och välsignar den kyrka som vi tillsammans med dig bygger på jorden. Vi ber, Herre, om kraft och din heliga andes vägledning. I Jesu namn. Amen. Så önskar vi dig som tittat Guds rika välsignelse och på återhörande. Tack och hej.